God morgon på er och varmt välkomna tillbaka till en helt ny vlogg här på min kanal. Det är torsdag idag, datum okänt, 24 oktober. Jag och Edvin har vaknat, klockan är 11. Vi har käkat frukost och jag har börjat packa i ordning för att... Om ni har sett min senaste vlogg så vet ni att vi flyttar på måndag till vår nya lägenhet i Örebro. Och den här veckan, eller nu slutet på den här veckan, så ska vi tillbaka till Stockholm, Uppsala och göra det allra sista innan flytten går på måndag. Så just nu i detta så håller jag på att packa det som jag ska ha med mig över helgen. Edvin har skola idag, han har en föreläsning, så att jag kör in han till Örebro och så väntar jag bara där. Jag ska spela in en Get Ready With Me i bilen under tiden och redigera en video som jag filmade igår och göra lite småjobb helt enkelt medan jag väntar på honom. Och sen så åker vi raka vägen hem till mig i Täby igen för att flyttstäda min lägenhet. Jag ska lämna nycklarna redan på lördag till tjejen som ska hyra lägenheten efter mig. Så att jag behöver flyttstäda och göra allting klart innan hon flyttar in. Och imorgon på fredagen så ska vi podda, sova på hotell, gå på Dashas event för hennes nya sminkmärke. Och på lördag så ska vi lämna nycklarna och åka hem till Uppsala, för då ska vi på någon fest typ för Edvins fotbollsförening eller lagen. De ska dela lite priser och sådär. Så att det är en fullsmäckad dag eller dagar framför oss här den här helgen. Och sen på söndag åker vi tillbaka hit igen, packar klart det sista, och på måndag morgon åker vi in till Örebro med alla våra grejer. Så, eller inte alla våra grejer, det är mina grejer mestadels. Så ja, det är vad som händer nu. Jag ska packa i ordning det jag behöver ha med mig och sen är det bara att åka. Vi ska dra om typ en timme härifrån, så det är bara att packa ihop det som ska med. Nu är vi i Örebro. Jag har lämnat Edvin på universitetet och jag har parkerat på ICA Maxi och tänkte, jag behöver låna en toa. Jag antar att ICA Maxi har en toa, så att jag tänkte springa in på toa och köpa kanske någon snacks eller någonting till sen. I don't know. Men först innan jag gör det, för det är inte broska, så ska jag spela in en Get Ready With Me. Jag har fått så himla mycket frågor på senaste om min aknebehandling, så därför tänker jag att jag ska göra en video på TikTok där jag svarar på de mest frågade frågorna om det. För det är verkligen så många som undrar och jag vill såklart hjälpa till och underlätta för så många som möjligt som ska göra samma resa liksom. Jag har typ 2 timmar att fördriva här innan jag ska hämta Edvin, så att spela en Get Ready With Me, köpa lite snacks, gå på toa och sen ska jag även redigera lite videos. Så att det är bara att sätta fart med en liten jobbdag, tänkte jag säga. 2 jobbtimmar. Alltså, det är så sjukt att jag gick in på Maxi och bara sa, det här vi kommer liksom handla, det här är våran butik som vi kommer vara. Alltså, oh, det är så sjukt. Men nu hörni, det fanns nog ingen toa där vad jag vet. Så nu... Nu ska vi se, kan jag komma ut så här eller? Jag måste fan åka till ICA eller till Mariberg, för det är det enda stället jag vet har en toa som är liksom gratis. Jag tror inte att det fanns här och jag är så jävla kissnödig hörni. Jag kan inte hålla mig en sekund till. Så att det är ju bara att åka liksom. Vad ska jag göra? Jag åker dit och kissar och sen så åker jag tillbaka hit och redigerar, tänker jag. För det är vad som står på schemat. Jag spelade in min Get Ready With Me och det gick bra. Åh,
Det där var den skönaste kissen jag gjort i hela mitt liv, skulle jag ändå vilja påstå. Jag var så jävla kissnödig. Jag var inne på H&M och så kollade på ringar åt Edvin, för att han har tappat bort alla sina ringar. Alltså han har ju såna här ringar från typ H&M, sån stor pack ish. Och han tappar bort varenda en och nu har han ingen kvar. Så att jag tänkte att jag skulle köpa ett par nya ringar, alltså ett sånt pack åt honom. För vi ska på, som sagt, en liten partaj på lördag. Men jag tyckte inte att H&M hade något snygga. Alltså jag tycker de brukar ha snygga ringar i pack sådär. Speciellt för herr. Alltså så här väldigt simpla, enkla silversmycken bara. Som funkar, alltså om man inte, alltså som man kan liksom slita på. Men jag tyckte de, alltså de var repiga, skitiga. Jag tyckte inte alls att de var snygga. Och då spelar det ingen roll att de kostar 129 kronor. Alltså då köper jag inte dem liksom. Så att han får vara utan helt enkelt, så vi, får vi kika någon annanstans. Det finns väl på någon annan hemsida. Eller om man bara beställer liksom. Edvin slutar egentligen vid 3. Klockan är 2:15 nu. Men han sa att jag skulle vara där typ en kvart tidigare, för att de brukar bli lite tidiga. Så att nu ska jag sätta mig en kvart här och redigera en TikTok eller två om jag hinner. Så att jag har någonting att lägga upp idag. Och så åker jag härifrån om typ en kvart och hämtar Edvin. Alltså olja. Jag köpte alla typer av vägtabletter. Det jag köpte. Vi är framme i Stockholm. Och mynt av 30 kr. Ja, det är dyrt att leva. Aha. Dyrt att vara vuxen. Den här, hörni. Den här jäveln. 150 kronor. Vi trodde att den var färsk. Vart? Så vi köpte den. Fast ärligt talat så tycker jag mer om den frysen. Ja, men folk... Varför inte nu för? Ja, folk... Men jag vill äta den här i 2,5 år. Jag vet, men folk påstår ju alltså att den är fryst så, och sen bara upptinad. Du var ju nyss den mättaste personen någonsin. Men vad... Tillbaka, ost. Vad är det för ost? Baby Bell. Jo. Vi ska köpa lite snacks till ikväll. Det är fotboll. Och vi ska kolla på medan vi städar. Jag kollar. Du kollar fotboll och hjälper inte till att städa. Var det där du sa precis? Då har jag på kamera bara så du vet. Så går det där på kamera. Baby Bell. Dricka. Josef. Ja, Eddie på TikTok. Alltså varenda tillfälle du får, så är det liksom. Ja, vi ska ha någonting att dricka. 62 fucking kronors. Vänta, vem köper det här för 100? Folk, start kostar inte mycket mer. Gud, jag måste bara skriva inköpslista. Blir det väl? Nej. Ja, vi ska hitta något att handla. Åh, just det, du kissar ju. Du behöver inte oroa dig. Var skönt att kissa? Oh. Ja. Vi har kommit fram till en nästan tom lägenhet. Det här ska hämtas nu typ. Nu ska vi börja med att blåsa upp våran sovplatt. Gud vad sjukt att det är tomt. Här var det när jag flyttade in för ett halvår sedan. Är det punkt med munnen eller? Ja, munnen. Jag vill att du jobbar. Ner och jobbar. På en gång. Alltså jag har aldrig sovit så dåligt i hela mitt liv. Så vi har gjort i natt. Vi sov ju på en luftmadrass här igår. Och det var ju hål i den jäveln. Så vi hamnade ju på golvet flera gånger i natt. Så det var ju bara att gå upp och pumpa liksom. Oh. Och det är alltså 15 grader nu. Alltså det är så jävla kallt. Och vi hade bara med ett täcke. Och lakanet gick inte på sängen. Så att vi sov på kall luftmadrass med ett täcke. Och alltså till slut fick vi gå upp och sätta på oss kläder för det var så fruktansvärt kallt. Så vi har liksom sovit i mjukisbyxor och nej, fy fan, det var inte en rolig natt. Men nu ska det sista städas. Verkligen tomt. Badrummet är klart, köket är nästan klart. Det är bara diskon som vi fortfarande använder som vi ska diska ur. Och dammsugas. Torka golv. Jag tror alla skåp. Ja, jag tror alla skåp är klara. Men jag måste ha frukost. Och en Celsius först, för jag är jättehungrig. Så vi ska flytta bilen och göra det. Och ta ner lite grejer.
Nu är vi klara. Jag ser ut så här för att jag började gråta när vi gick ut. Det trodde jag inte. Jag kan inte höja ljusstyrkan. Klockan är 11:13. Och vi ska podda om typ en timme. Så nu ska vi lugnt och försiktigt ta oss in till stan. Stockholm, Södermalm. Det tar ändå en halvtimme att åka. Då blir det 15:45. Så ska vi sitta och jobba lite. Ja, vi behöver... Jag har inte jättemycket till podden, så jag behöver spåna lite nu när vi åker. Vad jag ska prata om. Ja, nu åker vi härifrån för sista gången. Vi kommer ju aldrig vara här igen. Vad ska jag göra här liksom? Ja, bra jävla fråga. Hej då Täby. Hej då Turfgatan 1. Nu vet ni. Ja, yeah. Never going back. Nu kan jag... Fan, det här batteriet var inte heller laddat. Okej, min kamera är död. Men ni får, vi får höra sen. Jag får ladda när vi kommer fram till kontoret. De hänger med oavsett. Ja, men så vet ni. Nu drar vi mot Stockholm City. Nu, gänget, har vi poddat klart. Klockan är 16:30 redan. Fan, vi har inte käkat någon lunch. Klär vi av oss nakna här? Vi har i alla fall poddat klart. Och nu ska vi ta oss till Clarion Hotel Amaranten. Där Polly-rummet väntar på oss. Väldigt trevligt. Vad känner du? Hungrig, varm, ish. Så. Ja. Då ska vi alltså ta oss ut härifrån. Samma väg vi kom. Välkomna in till polyamorösa rummet. Men fan, ramla. Polyrummet, alltså vad i hela friden är detta? Välkomna till the polyroom. Här har vi. Bed, big bed. Kolla, en hoodie var. Är olika storlekar tror jag. Vet inte, men jävligt snygg. Den här hörs ska vara väldigt tjock. Här har vi en bricka med grejer. Vad står den här på? På en riktig... Åh! Kod med Fedora. Va? Nu gick inte ens jag var tyst. 600 kronor. Huh? Helt stumma. Otroligt. Ja, massa poly. Massa spel. Här är de som jag gillar. Juleskum. Goda. Ett norsk godis. Massa spel. TV. Poly överallt. Jättefina möbler, men alltså det sjukaste av allt. Utsikten förstås, jättevacker. Några tornen ser vi. Men, the big bathroom. Här ska det fotas. Där är jag. Imorgon. Kolla vad vackert allting är. Kolla här. När vi ska bada ikväll. Nej, men aldrig. Jag gillar inte bad. Men sluta, Edvin. Du kan hålla på och bada. Nej. Hur gör man det här då? Alltså, Polly in the shower. Det är i alla fall superfint. Alltså, kolla. Wow, see. Här ska vi bo. Otroligt. Men nu, guys, är klockan mycket. Klockan är 4:10 och vi ska vara på NK om typ 2 timmar. Så att vi ska väl duscha, göra oss i ordning, käka innan vi ska dra oss helt enkelt till NK. Nu har vi fått mat. Jag beställde som vanligt en grillomi. Varför tog man i sig så mycket plöpp innan? Ja, vi har käkat massa plöpp. Eller Polly. Tog du med? Ja. Ah. Lol. Polly menar vi såklart. Men bigger. Oj, tog du en stor en? Jag råkade den. Fast alltså den var ju inte en större. Fyller den halv? Det där är skam alltså. Kolla, det är ju fan lika mycket. Bara de lägger i en större. Ja, det är samma. Helt sjukt. Vi fick inga gafflar dock. Nej. Är det katastrofljus, hörni? Jag glömde vloggkameran när vi var iväg på helgens höjdpunkt, nämligen Dashas event. Men jag kan lägga in lite bilder här. Jag tror jag filmade något klipp också. Men ja, det var super... Vad är det som pågår? Skäll då. Du brukar fin för mig. Skäll. Nej! Skäll för mig. Fan. Skäll för mig. Alltså det där... Det här är faktiskt shoutout. Ja, de här var så jävla goda. Jag har aldrig testat dem förut. Kan jag få en? Alltså, det är inte riktigt Pollys, utan kolla. Det är... Cringers. Mm.
De är så goda. De smakar typ någon flinga. Hej, Mr. Cereal. Det var jättetrevligt. Vi träffade massa, eller jag träffade massa kompisar och Edvin fick hälsa på dem. Och det var jättekul. Men nu är vi på hotellet igen. Klockan är 8:40. Jag ska visa er. Vi fick faktiskt med, Edvin tog också en goodie bag. Vi fick en liten goodie bag med Dashas mascara. Ni ska få se. Hon släpper ju då tre stycken produkter. Det är mascaran som jag då fick med mig i goodiebaggen. Så den här ska jag göra en video på imorgon, tänkte jag, och testa på TikToki. Och även blush stick och bronzer stick. Så de här två släpps imorgon för mig. De har släppts när ni ser det här. Och jag hoppas att deras lager är påfyllt ordentligt. För jag tror att det här kommer sälja slut på en gång annars. Jag ska vara med klockan 10 imorgon bitti och köpa de här produkterna. Jättekul att vi får testa mascaran verkligen. Så det fick vi med. So fun. God morgon på er. Det är dagen efter. Vi gick och la oss igår och nu har vi vaknat. Vi har käkat hotellfrukost. Alltså jag är jätteimponerad över det här hotellet. Det var väldigt god frulle och ja, allting toppen hittills. Jag har aldrig varken hört talas eller sett någonting om det här hotellet innan, så att jag är väldigt imponerad och kommer definitivt att bo här i framtiden. Nu så håller vi på att göra oss i ordning. Vi ska spela in en sketch, eller Edvin ska spela in en sketch, och sen packa i ordning, och sen ska vi dra och lämna nycklarna till hyresgästen som ska hyra lägenheten efter mig, och sen drar vi mot Uppsala. You ready for a sketch luring? Vi ska ut. Och där, mina vänner, var det en helt ny dag och allting. Alltså tiden har sprungit i kapp, så jag har inte hunnit varken avsluta den här videon eller redigera och lägga upp den. Det är onsdag idag när ni får den här, och den här skulle kommit ut i söndags egentligen, men det blev inte så nu för att vi har flyttat. Jag står i vår nya lägenhet nu i Örebro och jag håller på redan nu att filma såklart en flyttvlogg nummer 2 som förmodligen och förhoppningsvis kommer på söndag om jag hinner redigera den. Jag ska börja idag. Så att jag ska verkligen försöka. Men det är mycket nu som ska göras. Mycket content, mycket bara överlag. Alltså det är tomt liksom. Vi har ingenting här typ. Vi har planer framöver här nu. Och ni kommer som sagt att få se det i nästa vlogg. Så att jag vill inte avslöja allt för mycket. Men ni får en liten sneak peek nu här i slutet av vloggen. Det som vi gjorde som jag inte filmade. Jag avslutade. Oj, den här vloggen avslutades ju bara lite tvärt så. När vi åkte från Polly hotell, eller hotellet. Det vi har gjort sedan dess var att vi åkte raka vägen till Täby, lämnade nycklarna och sen så åkte vi till Uppsala och vi var på lagfest-ish för Edvins fotbollslag. Och det var jättekul och sen så gick vi ut efteråt. Jag var dock nykter och körde för att dagen efter så skulle vi ju då åka hem till Degerfors igen. Och jag går ju också på ISO så att jag får ju inte dricka någon alkohol. Eller ska ju helst inte dricka stora mängder liksom, och speciellt inte sprit. Så det blev inget för mig, men det var jättekul. Och sen dagen efter så var det skitdåligt väder, så att vi tog det väldigt försiktigt hem till Degerfors och packade ihop alla grejer. Och det är där nästa vlogg börjar. Så jag tänker att ni kan få en liten sneak peek på vad som kommer, förmodligen då på söndag. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Vi ses i nästa, och då får ni se lägenheten och flytten och allt vad det nu innebär. Så vi ses då, hörni. Puss!